Så, då ska vi också se här på utfordringstiderna och hur enkelt det är att få flexibilitet i sitt dagliga jobb. Vi kan då titta på utfordringstiden här klockan 6 på morgonen. Och om vi går in här så kan vi med väldigt enkla medel flytta den här då till 7:30 på morgonen. Så får man lite extra sömn på söndag morgonen om det är det som gäller. Likadant kan vi också på ett väldigt enkelt sätt gå in här och sätta till en ny tid. Kan vi även sätta en procentuell andel lika väl som vi kör lika stora delar.